Den här uppgiften ska vi försöka klara utan miniräknare då. Och då blir det faktiskt lite bråkräkningar. Multiplikation måste vi räkna först. Det säger vi ofta. Men här måste man räkna ut den här potensen först. Och den kan man ju skriva som 1 genom 3. Där. Och den här 2 upp till minus 2 kan man skriva som 1 genom 2 upp till 2. Och 5 upp till 0 är ju 1. Så här får vi 2 gånger 1, det är ju 2 tredjedelar. Där är det ju 3 fjärdedelar plus 4. Och om vi tänker vi ska svara i bråkform här, då kan vi göra om det så vi får minsta gemensamma nämnaren. Och den är ju 12. Eftersom 12 är delbart med både 4 och 3. Så jag förlänger den termen med 4 och den termen med 3. Och den kan ju förlänga med 12 då. Alltså om jag tänker 4 endelar här. Och då får jag ju så här. Så lägger jag ihop dem med varandra så blir det 65 tolftedelar. Och det är ju, kallas ju för bråkform när det står så. Men i blandad form så blir det 5 hela och 5 tolftedelar.